Bam! Wow, vi är tillbaks i FM20. Det är beta-saven, det är Watford som gäller. Bli inte sura på mig nu, men jag spelar in det här efter avsnitt nummer 3. Det här är avsnitt nummer 4, bara så ni vet, om ni inte så thumbnailen där, så är det avsnitt nummer 4. Jag spelar in det här direkt efter avsnitt nummer 3. Så har du skrivit på förra avsnittet i kommentarsfältet en speciell spelare du vill kika på, eller ett lag, eller vad som helst, hold your horses. Det kommer med i nästa avsnitt. I promise. Vi har spelat 2 matcher sen vi såg senast. Vi slog Bournemouth med 3-2. De kämpade sig in i matchen. Vi ledde faktiskt med 3-1 där. Och de gjorde 3-2 i 86 och pressade på i typ 10 minuter. Men vi höll fortet och vi fick 3 poäng där i vår andra match. Sen mötte vi Arsenal som låg sist med 0 poäng inför vårt möte. Och självklart så gick vår målvakt Ben Foster sönder. Lite svårt att se hans linje här fortfarande. Men ja, våran toppmålvakt gick sönder, så vi fick lira med Daniel Bachmann. Och vad gjorde 25-åriga österrikaren? Jo, han blev matchens lirare åt Arsenal. En match som slutade 1-1. Nicolas Pepe gjorde mål och vi gjorde 1-1 på en frispark där Augustinsson spelade fram Kabasele, mittbacken, som jag faktiskt länge tänkte sälja. Men han fick fortsatt förtroende. Och ja, han är lite backup just nu, men gjorde det bra i den matchen. Vi kommer möta Brentford i Kalle Anka-cupen, Carabao Cup. Brentford såklart är ett topplag i Championship, så kommer inte bli lätt. Men däremot så tänkte jag att vi via truppen ska ligga på. Kan man välja snabbval, rensa hela uttagningen. Jag har inte, vad är det här, resultat här kvar. Hur spelarna har utvecklats de senaste 2 månaderna. Okej. Jag vill egentligen bara titta på laguttagning. Vart har vi det? Speltid. Matcher. Ja, ungefär så, fast inte alls. Valinfo. Här, valinfo blir bra. För jag vill lira spelare som inte har spelat så mycket. Får spela den här Carabao Cup. Cathcart får spela till höger. Vänta nu, vad är det för taktik vi har valt? Ja, det är den. Okej. Okay. Så väldigt konstigt ut bara. Mittbackar ska vi lira då. Chalobah, Chelsea-produkten, låter bra. Tillsammans med, ja, för inte med Kabasele. Och sen har vi Massina till vänster. In mittfältare ska vi lira Ronaldo. Vera, bra namn. Han har både Ronaldo och Vera tillsammans. Han har mycket att leva upp till. Och så kan vi lira Cleverly bredvid honom. Till höger, jag vill, Sar har inte fått starta något. Welbeck är tillbaka från skada, men halvdöd. Skulle jag spela honom nu så skulle han få en ytterligare skada i 3 år framåt. Så vi lirar Sar och Pereira. Pereira till vänster. I mitten. Nej, men vi gör så här då. Så. Det är för Leo är missnöjd. Därför får han en match att starta. Så. Och sen tar ut utan restriktion, ej fyllda positioner. Så. Det är vår trupp vi tar ut för att möta Brentford. Som sagt, ett bra lag. Det är väl egentligen de här 3
på topp här i mittfältet som är de som vi bör matcha i en vanlig startelva annars. Tack så mycket i alla fall om du har likat videon, om du har delat den med en vän kanske, klickat på den här lilla notifikationsklockan, då missar du inte en enda video. Som sagt, vi är osäker på vad för save jag ska göra först när spelet släpps. Jag vill ta ett litet lag ungefär som jag gjorde med Salford. Delofeo slots it in the right hand corner. Snyggt. Cathcart. Ja. Tom Cleverley i alla fall spelar fram Delofeo och han gör sitt första mål den här säsongen. Och av någon anledning så får vi se en halv highlight som blir bortdömt på grund av offside. Tackar vi för. Nej, men som sagt, Bachmann här. Mycket bra första match från honom. Känns som jag har rätt bra backup på alla positioner. Leko såklart vore väl optimalt om vi kunde låna ut den här säsongen så han får starta varje match varje vecka. Så att vi får se. Vi kommer nog ha kvar honom fram till januari. Tills Welbeck och Troy Deeney är tillbaks i truppen. Fram till dess så kan han vara lite användbar för oss. Och när vi rullar på Gray och Success på topp. 1-0 i halvtid. Ingen... ska man säga? Den var ett sprakande, sprudlande fotboll den här matchen hittills. Watkins, Norgard. Man känner inte igen många i Brentford. De har satsats hårt det här året. De var ju på riktigt, pratar jag nu, var ju väldigt nära på att ta sig upp till Premier League faktiskt förra året, men kom inte med till kvalet tyvärr. Och köpte ju då Pontus Jansson och utsatte honom för kapten. Satte honom som kapten. Så Pontus Jansson är ju kapten i Brentford nu. Han hamnar väl lite på bra räddning igen, Bachmann. Och det kan jag säga också. Att målvakterna verkar vara bättre. Jag vet inte om de är för bra, men det blir lite mål i alla fall, men mycket bättre målvakter i år. Och det är ju otroligt, otroligt stor skillnad. Leko. Han har det där, men har inte det där lilla extra. Tyvärr. Nej, men Pontus Jansson hamnar ju lite på... Nej, men hej kissen, kom! Han och Bielsa kommer lite... clash med varandra. Och de släppte honom. Men säger jag. Ja, men kom. Här. Kom. Hej. Hon vill inte komma. Hon vill bara stå och skrika i bakgrunden. Sar. Pereira. Leko. Han gör mål. Första målet för klubben. I första tävlingsmatchen. Han har gjort några försäsongsmatcher. Men ja. Bra. Sar och Pereira, det är de två spelarna som jag vill se mer utav. Vad säger du? Okej. Fortsätt med det. Kunde inte göra så mycket. Offside, nästan. Men det håller. Målet gäller. 70 minuten, ska vi göra lite byten. Sar mot Gray. Leko mot Success. Wow. Perfekt. Nästa match. Jag tänkte att vi gör en liten double whammy i den här avsnittet. Bam. Och spelar matchen mot West Ham också. West Ham låg tvåa precis innan
Jag började spela in det här avsnittet, så där blir det nog åka utav. Kanos. Inte riktigt det avslutet man vill se. Tur att de fick det där målet bortom, annars kunde det varit en helt annan match det här. Hylla. Gray på högkanten. Vera. Cathcart. Gray. För hans namn är lite svårt, ungefär som Delofio. Får tänka att det är en kundvagn med katter i. Då kommer jag komma ihåg det. Cathcart. Där är han. Cathcart. Kattvagnen. Gör något ytterligare byte. På E-dekoré. Då sant. Så. Bara för det gula kortet. Inte riskera ett rött. Massina. Också sett det här, den nya nya reglerna i Premier League med när de målvakterna spelar ut bollen. Backarna står jättenära här och så spelar de ut bollen via mittbackar och så. Intressant att de implementerade direkt, som vi säger här på slätten. bra skott. Tyvärr lite utanför. Det har varit en liten transportsträcka den här matchen, måste jag säga. Klockan är ganska mycket, ska jag säga också. På kvällen är jag ganska trött. Jag har varit vaken väldigt mycket. Kanske hörs på min röst att den är lite så här raspskorrig. Här då. Nu då. Sista läget för matchen. Cleverly. Nej. Success. Nej. Vera. Nej. Massina. Nej. Oh! oj, oj, oj. Studsboll. Pereira. Ja, precis. Som sagt. Pereira och Sar är de här stjärnspelarna som jag vill se mer ifrån. Bra boll utav Vera. Och gillar fysiken mycket i det här spelet jämfört med 19. Känns fräscht på animeringarna och fysiken, måste jag säga. Känns som en riktig uppgradering. Tyvärr kan vi inte hålla ett clean sheet utan Pontus Jansson, som vi pratade om, kaptenen i Brentford, köttar in ett mål. Synd att han är lite gammal. Han är väl 28 eller något sånt, va? Annars hade jag gärna plockat in att man var lite, lite yngre. Massina. Kabatsele. Hylla gubbarna. Om jag hinner. Är det 3-2? Uff! Ribba ut, eller? Uff! Bra räddning. Mycket bra utav österrikaren i mål. Gammel schnitzen. Vad han heter igen? Bachmann, just det. Så är det. 3-1. Och vi går vidare. In the care. Donald Duck Cup. Carabao Soda Cup. Watford visar sin giftighet. Pereira, matchens spelare. Bra. Pereira, vi litar på att du fortsätter att stänka mål. Värvar honom ifrån. Det var en Udinese-spelare som är min samarbetsklubb. Men de värvar honom ifrån Juventus. Det är lite intressant. Och det är också en grej. Namnbuggen. Om du inte fixar namnbuggen så kommer de här heta Zebre. Eftersom Pro Evolution Soccer, PES som det kallas, fotbollsspelet, har köpt rättigheterna till Juventus. Juventus har sålt sina rättigheter till PES. Så därför är det bara PES som får ha Juventus namn och logga och så i sina spel. Finns inte i FM eller FIFA eller något annat spel nu då. Om man inte som på FM kan modda om det själv. Yes, jag har scoutat Zlatan. Vi hoppar fram till nästa match. Det är West Ham Premier League.
Yes, då är vi tillbaks. Watford mot West Ham. West Ham, som sagt, som vi nämnde här, ligger tvåa. Vilket är sjukt bra. Tre matcher har de spelat och vunnit alla tre. De har slagit Aston Villa med 2-0. Två gånger om dessutom, en i Carabao Cup och en i ligan. De har vunnit mot Sheffield och man har vunnit mot Everton. Dock med uddamålsvinster. Så vi får se hur det här slutar. Råd laguttagning. Så ser man hur min assisterande Dennis Bergkamp i det här fallet skulle välja att mönstra laget. Och vi gör så. Vi mönstrar laget precis så som han vill. Foster på bänken? Nej, det behöver vi inte ha. Däremot Welbeck på bänken. Otroligt hett. Kunna ha honom på bänken. Det är inte alla lag som har det. Vi kör så. Ja. Kanske att Welbeck får hoppa in sista minuterna. Han är fit for fight, men skickar assistenten på tunnelintervju. Nej, jag ser inte så lång ut. Kanske skulle gjort honom kort istället. Kort och tjock hade varit lite mer lyteshumor. Lite komik. Vi bör muntra att spela mer direkt spel. Okej, då gör vi det. Augustinsson. Whip it in. Ska bli så. Bollen rullar längs mållinjen. Aj, aj, aj. 1-0 bort där. Har kunnat klämma in i 13:e minuten. Behöver ha vinna typ allt på hemmaplan. Success. Nickar över. Det är spel mot ett mål här i början. Capoe. Vad gör han? Inte tappa boll. Capoe. Han går med bollen. Kaxigt. Han bara går inte med bollen. Det får Leo. Jan Matt. Whip it in, boy. Oh, där är det. Ludvig Augustinsson. Ett mål, en assist i Premier League efter 4 matcher. Pretty good for a vänsterback. Pretty good for a vänsterback. Och det är ju geniet Mr. Jostic, mig själv, som värvat in det här. Han bara nickar in en liten nick sådär. Bara perfekt nick. Underbart. Mycket bra. Jarmolenko. Snodgrass. Som sagt, vi tittade på West Ham. Det var en stor lite mellan Watford och West Ham. Som sagt, jag har ju lite förkärlek till West Ham, och det är inte bara för att Jack Wilshere spelar där. Snodgrass, Wilshere. Bra. Bort utav Quina, som tydligen kom ifrån Watford och värvade Quina, 19-åringen, ifrån West Ham. 1-0 i halvtid. Dennis Bergkamp. Säg till killarna att de spelade bra och deras insats var lysande. Okej, då gör vi det. De La Feo självbelåten efter det. Han bara jag är bäst. Jag är nog bäst på plan med mitt 6,9. Nej, det är Ludde som är på vänsterbacken. 8,8. Han gjorde en liten nick. Mål så här. Här är han. Då har han inte stängt in något målen som han gjorde 48 gånger på försäsongen. Man trodde att Quinoa-fröet där på mitten skulle tagga igång lite. Man mötte West Ham. Där är han. Quinoa Pereira. Mark Noble går in. Declan Rice går ut. Augustinsson nickar in den. Det får Leo. Augustinsson. Success med en nick över. Kan bli ett litet byte här. Quinoa. Bra namn. Kvart kvar.
Will Hughes och Danny Welbeck. Pressande forward. Ser du? Han hade liksom gulgrönt på allt. Så bra är Danny Welbeck. Han kan alla roller. Blir inte skadad nu, Danny Welbeck. Du har 10 minuter fotboll framför dig. Du kan klara av det här. Tokori. Nu då. Såja 2-0. Borde vara spiken. In the coffin. Tilofio. Mycket bra gjort. Mycket, mycket fint. Ska vi spara lite på Tokore och slänga in Vera. Han har ett namn som sagt att leva upp till. Vera på mittfältet. 2-0 mot West Ham. Som låg på andra plats som sagt. Mycket bra. Väldigt bra seger. Gubbs. Danny Welbeck spelar lite fotboll. Danny blev inte skadad. Höll nollan. Prestation upplåst. Fick jag där. Tackar, tackar. Ja. Tackar, tackar. Och vi är uppe på sjätte plats efter 4 matcher. 7 poäng. Om vi återigen bara tittar på prestation, inte presentation, så har vi det här nya genomgång, klubbvision. C plus, A minus, C plus, A och C plus när det gäller klubbvisioner, matcher, övergångar, taktik och trupp. Både styrelsen och fansen är nöjda med övergångarna. Om vi tittar på matcher, så att övergång, taktik, trupp. Okej, så det ser ut så nu för tiden. Oroad över den finansiella situationen rörande försäljning av José Hollebas. Vadå? Vi ger dem lite pengar för att vi blir av med hans massiva lön. Don't know om det ska vara någon grej att vara direkt negativ. Ah, taktik, mycket nöjd. Matcher, pretty mycket nöjd. All right. Det var dagens avsnitt. Tack för att ni har kollat. Vi ses igen i nästa avsnitt. Ha det så bra. Tjingeling!